Jakob. Ja. Välkommen till Norbergs podd. Tack så mycket, knäcker. Nu kör vi. Knäcker. Fan vad trevligt. Ja, vilken singel du släppt, Hörnet. Tack så mycket, ja. Den är grym. Tack så jättemycket. Hur känns det? Det känns... för jävligt. Exakt. Det känns för jävligt. Shit, vad snabb du var. Jag väntade inte. Jag måste ta den innan dig. Jag måste ta den innan du gör det. Ja. Ja, men den är, bra, den är grym. Det är bra. Ja, men tack så mycket. Det känns fett bra. Det känns rätt i tiden, det känns som att orden äntligen sitter rätt. Det känns som att det är dags. Fanns det någon så här, jag menar, du kommer ju också från, om man får säga, från bandvärlden på det sättet, med Labyrint och så här, funnits länge och liksom, var det, är det någonting som du har fnulat på länge, att gå solo? Jag menar, det är ju någonting som ofta måste mogna fram så här. Alltså vet du, det är lite roligt, för redan innan musiken, jag minns inte hur jag höll på med musik när jag var liten. Jag vet att jag gjorde någon rapplåt här, hit och dit. Men det fanns inga stora drömmar om att bli musiker. Nej. Eller det fanns ingen liksom så här, jakt. Nej. På att bli det. Förstår du? Men jag visste någonstans innerst inne hela tiden att jag ville göra musik. Och att jag ville göra något stort inom musik. Liksom, och att jag ville göra det själv. Mm. Men jag hade varken medel eller inspiration eller motivation eller drive. Så det typ bara så här, försvann lite grann. Tills vi gjorde Vår betong. Mm. För att Aki tänkte skrota den texten. Och det var såhär, brorsan, du kan inte skrota den där texten. Jag tror att han inte tänkte skrota den. Han ville bara lura in mig. han visste att jag skulle nappa direkt. Ja. Vet. Jag bara, okej, men då kör jag. För jag var fett anti att sjunga någon annans text. Och de hade varit på mig fett länge om att börja spela in med dem. För de vet att jag kan sjunga. Och att det finns ett intresse. Så, alltså, och under hela den här tiden, till och med innan det blev så att vi liksom blev Labyrint och allting, så jag ändå vet att jag vill göra musik. Jag har bara inte vetat hur eller var eller när. Och Labyrint har ju funkat så jävla bra. Mm. Alltså de har ju varit värsta tryggheten för mig som inte kan någonting egentligen. Att bara vara en del av en fyrighet. Eller vad säger man? Kan man säga fyrighet? Ja, men verkligen. En av fyra. Ja. Det blir mindre press av allting och det blir lättare. Men alltså men det är ju också, jag menar, jag sitter ju också och gör musik själv nu. Jag tycker att det, jag kommer från bandvärlden som jag innan. Ja. Och det är ju skitskönt och så här, men det finns ju en fördel att vara själv också. Alltså 100%. Själv så här. Man gör ju det, man har ju folk omkring sig som man jobbar med ändå. Jag vill inte göra allt själv, vill jag ju ändå inte göra. Nej. Det blir inte bra. Nej. Men det finns någonting som är mäktigt när man bara fan, det här beslutet måste jag ta själv. Ja. Den här låten, eller även om man jobbar med producenter, men du jobbar ju med massor för Salsar. Och det är ju, han är ju liksom en jävla superlegend. Och han är helt galen. Ja. Alltså, han är, ja, men fortfarande är det du som är avsändare. Mm. Och hur kändes det att liksom så här, fan, nu har jag inte mina, nu är jag inte i fyrening. Alltså nej, exakt. Jag visste ju i hela livet liksom att jag ville göra det här. Ja. Men jag visste inte vad det innebär att göra det här. Mm. Men som tur är så har jag, som du säger, jag har ju massor hos alla som är proffs. Mm. Inte bara bakom mixerbordet, de är ju proffs på hela området. Musik, du vet, artist, bolag, de är proffs på allt. Och de vill mig så väl. De har liksom verkligen hjärta för mig, känns det som. Och de hjälper mig på alla sätt de kan. För att det inte ska bli fel. Och jag är fett sådär... Jag är fett mån om att ha kontroll över min karriär nu. Liksom. Att veta vad som händer. Så jag ställer ju fett med frågor och det uppmuntrar. Och det känns bra. Mm. Det har varit mycket så här, shit, hur ska jag göra det? Men jag har blivit fett transparent med dem. Att jag bara säger direkt vad jag vill veta. Eller du vet, ställer alla frågor som jag vill fråga. Mm. Och de hjälper mig otroligt mycket. Så jag känner mig inte ensam ändå. Ja, men det är ju det är en knasig bransch på så många sätt. För man kan göra på så många sätt också. Ah. Många sätt är jävligt fel. Och jag kan inga sätt. Jag kan inte ett enda sätt. Så det, jag ja, bara suger åt mig. Ett blankt papper och börja om. Allt kan bara gå uppåt. Exakt. Ja, men fan, det är fett. Jag svampar mig fram. Kan man säga så? Alltså inte att jag trippar så här, käkar svamp, utan jag suger åt mig som en svamp. Men hur kom liksom, när du, som du sa, när musiken kom in i ditt liv när du var liten och kom inte ihåg? För mig var det liksom tydligt. Min pappa var trummis också. Så jag började spela när jag var jätteliten. Men det fanns ju aldrig någon tanke på att jag skulle liksom livnära mig på musiken.
den delen var för, det fanns liksom ingen uppmuntran på det sättet. Nej. Så när väl flyttade ner och så bara började funka så bara, fan vad kul att det går bra. Men det bara, var ju verkligen för så här, lycka till. Alltså att det var liksom, det är väldigt svårt att leva på sin dröm och sin hobby. Ja, men jag kan relatera. Ja, och det tror jag att det där är ju liksom, om man inte har ett superstort kulturellt kapital eftersom född in i staden Stockholm så... Mm. Så börjar man någon annanstans ifrån. Exakt. Och det är fucking svårt. Det är det. Det är skitsvårt. Och det är liksom, det finns någonting som inspirerar mig med folk som motbevisar det. Ja. Så här, vad fan. Alltså, jag vill också. Ju... Fan, jag har också rätt att hålla på med det där. Ja, exakt. Det är fett. Ja, det är det. Det är galet. Det är galet. Har du haft någon sån här, alltså, har du funnits någon sån... För det här tycker jag också är intressant. Det kan ju vara olika såklart. Men det finns en... Någonting som inspirerar, det är ju att, vad säger man, att inte få revansch, men att tävlingslusten, att bevisa för sig själv och för andra att man kan göra det man vill göra. Exakt. Den är ju mäktig och den, jag vet inte, det är någonting som inspirerar mig. Mm. När man kan lyckas ta sig vidare från whatever, men att jag vill fan hålla på med det där. Ja. Är det någonting som du också liksom har känt så att det här, den här drivkraften, det får ta den tid det tar? Liksom? Ja, men alltså vi hade ju inget val i början. Det tog ju många år innan vi fick betalt för det vi gjorde. Vi kunde ju ringa till fritidsgårdar som ska ha typ så här, ja, men om de har Bäckbydagen i Västerås eller du vet, olika orter har sina dagar, förstår du, där de har lite så här karuseller, lite workshops, lite bla bla bla. Och vi brukar ringa runt dem och typ så här tvinga oss på dem. Nej, men vi kan inte betala er en resa hit. Och ja, men det är lugnt, vi har bil, vi betalar resan. Vi vill bara komma dit och få typ 15 minuter på scen. Mm. Så vi gjorde ju så fett länge. Tills de började ringa oss. Och ja, vi har verkligen arbetat oss upp när det kommer till spelningar. Och det känns, därför känns det bra. Mm. Men jag tror inte att det är det också som tar att många... liksom fattar inte hur mycket jobb som det ligger bakom. Det måste vara fett envis. Alltså exakt, man måste, ja så är det. Idag, om man har tur idag och använder sig av sociala medier och grejer rätt så kan du ju liksom explodera på ett helt annat sätt än vad du kunde göra då och direkt bli värdefull. Direkt ha ett, liksom få gage när du åker och spelar och såna här grejer. Och man ska inte, jag tror inte man ska döma ut det. Verkligen inte. Det är många som är så här, men de här idag, de förtjänar inte, de är bla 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 bla. Nej, det är bara att man använder de medlen som finns. Ifall vi hade de medlen då så hade vi också gjort samma sak. Ja, dessutom så kan man ju inte, man kan ju inte så här bromsa en utveckling. Nej, exakt, exakt. Men jag är glad ändå att våran utveckling skedde på den tiden då man fick liksom åka runt och hålla sig fram. För det smakar så mycket bättre sen när det går bra. Eller när det funkar. Ja, visst. Och så finns det ju liksom en... Men det finns en annan problematik när man kommer från den gamla skolan som jag verkligen gör. Att man bara såhär, hur funkar det här egentligen? Ja. Alltså ska jag, är det, alltså, för det finns ju en du är en boomer. Precis, det finns en tid nu att när en artist också ska vara liksom allt ifrån creative director till nästan allting. Man ska liksom ha koll på hela spektret. Och fine, det är ju bara så världen ser ut. Ja. Men ibland kan man ju bara såhär, fan shit, jag... Det handlar liksom inte mest om musiken längre, utan det är så mycket annat. Ah. Det är bara hacka alla i sig. Alla är värsta entreprenörerna, du vet, de sysslar med krypto. Men vad jag inte är värsta entreprenör. Och du vet, när jag gör det där, om jag skulle hålla på och syssla med massa saker och fixa allting själv och du vet, planera, det skulle nog ta udden av min kreativitet. Mm. Eller typ suget. Förstår du, jag gör ju det för att jag älskar att göra musik och jag älskar att skapa och var väl kanske inte världens bästa elev i skolan. Av en anledning, nej jag skojar, men för att det är det här jag ska syssla med. Mm. Så när jag försöker göra allting själv, då tappar jag faktiskt lite av min inspiration och mitt sug på att gå till studion. Så jag försöker hitta en balans, jag vill ändå ha kontroll över allting. Men det är som du säger, du vet, man blir stressad när man kollar på alla andra artister som gör allt. Det är så här, då vill jag, det är skådespel, det är samtidigt, vissa becknar samtidigt. Man bara, oh shit, hur hinner du? Och har en blogg samtidigt om NFTs och kryptovalutor och det är så här... Jag hinner inte ens knyta på mig snörren när jag ska gå till Nordmark podd. Ska vi fixa en NFT du och jag? Så alltså, vi bara slipper hasta med allting alltså, annat. Shit, vad skönt. Kan man göra en NFT så att de får bara hänga med oss hela tiden? Det är det enda 100% alltså.
Ja, jag har inte fattat det där med NFT. Men det är lite spännande ändå så här att det kan väl vara lite vad fan som helst typ, så här. Men det, digital konst är ju inte, det är inte bara det, men det kan ju vara, man kan väl göra en NFT typ vad fan som helst. Jag har inte någon. Skitsamma. No men... fuck that. Det var det jag trodde det stod för första gången jag hörde det. Vill du ha en NFT? No fuck that. Kanske inte får svära här, förlåt. Ja, du får helvete okay. Får svära hur mycket som helst. Förlåt. Men jag tänkte på, när det kommer till inspirationen då, så här, har du, du sa att jag gör musiken för att jag älskar den. Det är väl det finaste som finns tycker jag. Det är egentligen enda anledningen. Sen om man kan få det att funka och man kan leva på det, det är kanon liksom. Ja. Men det är ju verkligen ingenting man kan ta för givet. Absolut inte. Utan drivkraften är ju alltid att, att man måste göra det för kärleken till. Att det finns den här nödvändigheten som gör att man vill gå till studion eller man vill skriva. Och, men jag tänker textmässigt då, liksom, när du kommer till ditt producerande av din musik. Så här, hur går du tillväga och hur... Hur ser själva liksom, metodiken ut? När du... Alltså det är olika varje gång. Du vet att sätta mig ner och göra hela historierna själv. Så, här, så som jag har gjort nu när jag ska göra solomusik. Det är en ny grej för mig. Jag är sådär, jag vill väldigt gärna göra hela min del av en låt till en historia. Mm. Och innan så har jag brukar ju sjunga typ såhär en intro, refräng och sen en vers. Och sen Aki en vers och Dianko en vers. Ibland sjunger någon av de refrängen. Mm. Men jag känner en sån press att jag måste få in hela min historia på den, du vet, hela min berättelse på den lilla delen. Mm. Sen är det ju inte så, för att Aki hör min grej och han fortsätter den, förstår du? Fast det blir ändå att det är ändå hans del av den samma historia, förstår du? Eller tvärtom, om han skriver först så fortsätter jag hans historia, ja, fast med mina ord. Så det blir att man får kompromissa med historien och liksom resultatet och allting. Och det är helt, det var jag lite rädd för, typ så här, hur det ska gå nu när jag är ensam. Men, och jag har ingen metod, jag har alltid bara kommit till studion. Oftast har jag ljugit till grabbarna och sagt så, den är klar, jag kommer till studion, jag har versen här, refrängen här, så kommer jag dit. Ett blankt papper. Jag kommer dit och har ingenting, och det är så här, du har ingenting, eller hur? Jag bara, nope, de bara sätter jag skriver där, och jag sätter mig och jag skriver. Det är så typ alla låtar har gjorts, alltså Hasslade, Kärleken, allihopa, det är så, jag kommer dit och ljuger. För att jag är så dålig på att skriva hemma. Och det har varit lite samma med Masse. Så men jag har det. Okej, soft, kom till studion då. Sen när vi kom dit, så vad har du då? Jag bara, typ lite idéer i huvudet och så här melodier. Så vi har fått typ så här arbeta oss fram till ett sätt som funkar för oss. Jag brukar väl nynna på det jag har i huvudet typ. Och han spelar tills det blir en vibe. Mm. Och då glider han ut och sätter sig och gör någonting annat en stund och jag skriver. Mm. Eller som när jag hade Dida, vi ska jobba ihop en gång. Så bara, du måste komma till studion. Bara, så jag är så jävla trött. Bara, jag med. Så bara slutade med att vi bara satt och sov. Exakt. Ja, men det har nog skett några sådana dagar också. Där jag går dit och bara sitter bredvid honom och bara dricker kaffe. Tills jag bara, det är inte så produktiv dag idag. Men hur fan funkar det för dig? Alltså vi såklart skriver vi ju text annorlunda. Mitt är ju mer i någon slags poprockformat sådär. Mm. Men det är fortfarande liksom, liksom historier som ska berättas. Hur funkar det för dig när du kör fast och sånt? För mig, att skriva texter, det tar sånt jävla tid. Det är plågsamt. Alltså för mig går det ganska snabbt. Ja. För mig går det jävligt snabbt egentligen. Det är bara det att när jag tappar energi så är det lätt att jag vill hoppa på ett nytt projekt. Och då är det classic. Svårt att när du ska fortsätta med den där låten en vecka senare, då är det nog gitt så shit, hur ska jag hitta viben som jag hade då? Du vet, jag var ju på ett speciellt humör, jag kände ju på ett speciellt sätt. För jag letar alltid efter känslor när jag ska skriva en låt liksom. Jag försöker catcha en känsla som jag haft någon gång i livet, så försöker jag gå in i den och tänka typ hur kände jag då och försöka minnas situationen som fick mig att känna så och sen få ner det i låten. Mm. Men nästan alltid som en film. Mm. Det är nog min grej att jag ser det jag vill få fram som en film i huvudet. Mm. Så är det bara att återberätta filmen typ på ett vitsigt och roligt sätt eller glatt sätt eller ledset sätt eller spännande sätt. Men vart hämtar du själv inspiration från när det kommer till liksom, jag menar, text är en sak, där utgår man ju ofta för sig själv såklart. Men när det kommer musik och liksom, för att jag menar, ibland så hämtar man ju inspirationen från något helt annat mot för det man håller på med också. För det är så jävla skönt att rensa hjärnan, det behöver inte vara musik. Det kan vara, jag tror att livet, och liksom, det var väldigt tufft när vi var små. Det var mycket som hände i vår familj, liksom, vi var till och från hemmet hela tiden och...
Jag tror att det ändå har gett mig alla, du vet, känslor, alla slags känslor, ilska, sympati, empati, sorg. Det har gett mig allting jag behöver för att kunna skapa. Och sen tror jag att film har gett mig hur jag vill skapa, förstår du? Det är värsta filmfantast, det är väl alla. Alla är filmfantastiska. Det är Netflix. Nej, inte alla, ja, men många. Jag älskar också film. Jo, det är sant. Det är många som är helt wacka. Folk som inte har sett Marvel, man bara nej, jag skojar. Ja, men typ, du vet. Du vet vad jag pratar om. De här är icke-sagan om ringarna. Men jag tänkte på vad heter det, när det kommer till ens historia och så här, och som jag menar, när jag lyssnar på Hörnet så är den ju väldigt, det är en väldigt gripande text. Mm. Den är ju, och det är ju en realitet. Yep. I allra högsta grad. Så. Det är faktiskt, alltså nästan hela den där historien är ju inte en historia som jag, det är inte från en händelse. Nej, men det känner man, tycker exakt, jag också. Exakt, men jag har tagit massa grejer som jag vet som har hänt, bland annat mina vänner eller typ såhär, sånt som jag ser. Ja. I min vardag har jag tagit och sen slagit ihop massa händelser till en historia, hur det skulle kunna se ut. Eller skulle kunna se ut, hur det säkert ser ut. Du vet, kanske inte exakt så, men jag försökte göra en så en verklighetstrogen bild som möjligt av hela händelseförloppet som du hör i Hörnet. Mm. Liksom, och försöka dra med alla, för att den som lever det där livet kanske ska kunna gå ur sig själv en stund. Mm. Se hur många fler det är som blir drabbade liksom. Och hur sjuk hela grejen är som man inte tänker på. Hela det här att man utnyttjar barn för att de inte kan bli straffade. Det är så här, det är utnyttjande av barn. Ser ni? Kan inte ni se det? Ja, förstår du? Det är så här, lägg till sexuellt framför, då kommer ni fatta direkt. Mm. Men alltså det är inte samma sak, men det är en helt sjuk grej att göra. Mm. Och det har blivit normaliserat på något sätt. Typ. För att allting går så långt ner i ålder nu. Mm. Så att typ de äldre behöver ju inte gå och övertala och rekrytera, utan de yngre kommer och är hungriga och vill göra. Och du vet, de har redan suget att tjäna snabba pengar. Mm. På grund av den här skeva bilden. Alla vill vara rika som i USA typ. Mm. Ja, men det är väl också ett, jag menar, det vi är ju liksom en social varelse. Så att liksom det blir ett enormt socioekonomisk fråga. Mm. Alltså så här, om man inte har en viss, ja, vad ska man säga, privilegium att kunna göra vissa saker, och man är en viss persona, en viss personlighet, och man umgås med vissa människor som är liksom som är likasinnade, så är det lätt att jag har full förståelse att man kan hamna där. 100%. Det är ingen svår metodik. Nej, exakt. Jag brukar ofta säga det, att jag kan på något konstigt sätt relatera till och med han som liksom skjuter. Förstår du? Och det är fett sorgligt att jag kan det. Men det måste ju ändå betyda också att det finns en lösning på det. Alla är ju fortfarande människor. Det är inget UFO som gör det. Exakt, exakt. Men problemet liksom är ju vi och dem. Typ. Ja, precis. Vi är alla vi. Ja, det är det som exakt är grejen. Det är bara, ja. Jag vet inte fan hur man ska liksom, jag tror alltså det är, ja, så jävla, det är, om man kollar på hela världen, så fort man slår upp ögonen och slår på nyheten och går ut utanför dörren, så slås man ju hela tiden över det kaoset vi lever. Exakt, och det är inte konstigt att folk blir så här kalla och avtrubbade. Vi liksom matas ju med våld och mord och krig varje dag till den nivån att vi nästan inte ens tycker synd längre. Det är så här, inte det här nu, scrolla förbi, du vet, avföljden där, så jag slipper ha det i ansiktet. Ja. Medan de första gångerna man såg det, då var det så här, wow, shit, vad hemskt, det händer det här på riktigt. Det har normaliserats. Mm. Inte bara liksom på grund av till exempel kriminalitet, utan det har normaliserats med krig och död i världen. Men känner du, hur, om du skulle jämföra med hur det var när du var kid, liksom, hur ser du utvecklingen nu mot för då? Fan, det är extremt mycket våldsammare idag, tycker jag. Mm. Fast jag vet inte om det är våldsammare. Alltså, det var ju lika mycket bråk när jag var liten. Det var bara att man gick inte lika långt, lika snabbt. Förstår du? Jag kommer ihåg, jag tänkte på det där också. För när jag flyttade till Stockholm, då var det alltid skitmycket nassar i Gamla stan. Ja, men det var mer så. Man bara, nej, jag kan inte gå. Skatare för vi kommer bli jagade av nassarna. Ja. Och så var det också jävligt våldsamt. Det är bara liksom att det har, liksom, det har,
det är typ, jag vet inte fan om det är så stor skillnad egentligen, fast nej, det är skillnad. Exakt. Men det är inte så att det har liksom, ja, det har ju blivit med skjutningar såklart, det har vi ju svart på. Ja, otroligt mycket mer. Mm. Men samtidigt, jag pratade om det här med en kompis häromdagen, typ så här, undrar om vi är på väg bak eller fram när det kommer till utvecklingen, typ som människosläkte. Mm. För man kan vara sådär, shit, kolla på världen, det är kaos, det har aldrig varit så här illa, bla bla bla. Mm. Men 50 år sedan när de liksom levde under världskriget, då sa de samma sak, ja, säkert. Förstår du? 50 år innan det sa de säkert samma sak. Och du vet, du kan gå tillbaka hur långt som helst och bara, oh shit, korstågstiden, det är så här, fan, det här kan inte vara den värsta tiden. Vi kanske till och med är på väg till den bästa tiden, bara att vi bryr oss mer. Korstågstiden måste ha varit sämst. Förstår du? Pest. Jag är pesten, så här, romarriket och du vet, Genghis Khan. Man bara, okej, okay, det kanske blir bättre, det är bara att vi blir mer medvetna om allt det dåliga som händer och bryr oss mer. Så det fanns en Per och en Jakob på den tiden också som satt och diskuterade det här. Yep. Men hur fan, jag får inte ihop det här, det är fullkomligt absurd. Exakt. Hur världen kan vara så knasig. Tills de halsögonen på torget med en giljotin i Frankrike. jag tror att jag är optimist på det sättet ändå. Jag tror så här. Alltså, vi är ju bara en del i världen som allt annat. Mm. Utvecklingen går framåt. Om vi nu inte liksom tar död på varandra. Men jag tror inte vi gör det i slutändan. Jag tror att utvecklingen liksom även moraliskt går ibland två steg fram, tre bak. Exakt. Tre steg fram. Exakt. Det är inte en rak kurva. Nej. Den är krokig som fan. Det är typ så här 500 steg om året, men egentligen bara ett steg. Ja, fram bak, fram bak, fram. Men jag tror faktiskt att vi rör oss framåt. Ja. Människor blir mer medvetna, du vet, bryr sig mer. Nyheter sprids på fler ställen än bara mainstream media, vilket är bra och farligt. Alltså, men ja, det är spännande tider att leva faktiskt. Ja, men jag får den känslan att du också är positiv inom, om du tänker på framtiden på det sättet, att du har liksom en positiv energi. Jättepositiv, liksom. Jättepositiv. Jag tror att man ger det man får. Men har du känt så här, har du känt någon gång så här, bara fan, vad håller man på med? Alltså man håller på och jobbar med det man älskar, liksom sin musik och sådär. Men även den liksom känslan har ju ibland sina mörka stunder. Ja. De bara, fan, det här går liksom inte. Det här är... För ibland går det inte bra. Så är det bara. Ja, ja, ja. Ibland går det skitbra, ibland går det mindre bra. Ja, sen även om det går bra för musiken, ifall du skulle göra musik, så kanske det inte går bra för dig. Du vet, på insidan när du gör musiken. Men jag fattar vad du menar. 100%. Jag har många gånger suttit och kollat på utbildningar och bara, men skitsamma, nu blir jag läkare, eller du vet, försöker ljuga för mig själv att jag kan bli vad jag vill. Nej, man kan bli vad man vill. Men jag skulle inte palla. Ja. Musik är min grej. Ja, men det är ju, ja, men hur gör du för att ta dig upp de svackorna då? Ja, jag vet inte faktiskt. Jag tror inte jag gör någonting speciellt för att ta mig upp, utan jag bara blir, du vet, ställer in mig på att okej, nu ska jag bli läkare. Mm. Tills det släpper. För att jag vet att jag aldrig kommer ta tag i studier, eller du vet, jag kommer aldrig palla göra ansträngningen. Så ja, jag bara ljuger tills jag glömmer. Ljuger för mig själv tills jag glömmer. Jag har inget recept. Man är så envis. Man står ju bara liksom, dunkar huvudet i vägen hela tiden. Yep. Det ska gå. Någon gång så kommer jag komma igenom. Exakt. Ja, men det är fett. Det är en inspiration. Det är så, men det, jag tycker att det är någonstans liksom... jag får ibland frågan så, hur fan, jag skulle vilja spela mer musik och liksom göra mer... skriva mer musik och så här. Men gör det då. Mm. Alltså, det är inte lätt. Så här, man måste liksom... göra det. Man måste göra det. Man måste göra det. Man måste göra det. Det faktiskt, ska genom huvudet och fingrarna. Alltså det är faktiskt temat i en av låtarna på skivan. Typ. Så och det, den låten gjorde jag mest för mig själv. Som också är titeln på skivan. En låt som heter Allt jag har. Mm. Nu avslöjar jag det. Kanske inte gör någonting. Det är inte så jävla lång tid kvar. Men den handlar om just det. Det är typ så här en påminnelse till mig själv bara. För att jag märker på mig själv att, du vet, tiden går. Och det är som att man går runt och väntar på att den här personen som ska fixa allting ska komma. Mm. Men den personen är ju du. Mm. Förstår du? Och enda sättet att få de där sakerna att hända, och ifall du inte liksom har supertur som jag hade. När
när labyrint bara ramlade på mig. Vår betong ramlade på mig. Och jag bara, okej, då gör vi det här. Och den blev så stor direkt. Och det var ju grov tur. För då fick vi möjligheten att komma ut och spela och bygga ett namn ganska snabbt. Men ja, det är lätt. Det är lätt att hamna där. Att man bara går runt med händerna i fickorna och du vet, tjurig på allting för att någon inte kommer och rädda dig. Och du vet, säger till dig vad du ska göra. Men man är ju själv är den personen. Precis. Man, där är man ju ofta så här, man måste försöka se saker för vad det är. Precis. Och faktiskt, alltså det var hopplöst för mig förr. Jag var liksom så jävla, jag tyckte jag jobbade så hårt och var så bitter för att ingenting funkar ändå. Mm, exakt. Bara, fan, det här liksom känns så jävla orättvist. Så kan den och den lyckas? Men det är ju det första man måste lära sig, att det finns ingen rättvisa. Nej, det finns bara ett kaos som man måste förhålla sig till. Exakt. Och göra det bästa man kan i det kaoset. Och till slut tror jag, om man har talang och är tillräckligt jävla dum i huvudet och envis, så kommer det gå. Exakt, det tror jag också. Jag tror liksom att så länge man inte ger upp. Nej. Och sen ger sig själv den där, liksom, bara ger sig själv tillstånd typ, att vara den personen som kör. Och gör allt, får allting att hända liksom. Man måste ge sig själv tillåtelse och ge sig själv liksom makten på något sätt. Det är lätt att man trycker ner sig själv. Som inte fan. Bara inom musiken, inom allting, inom livet. Det är ju så, alltså, det är väldigt lätt att man klankar ner på sig själv till den nivån att man blir det man kallar sig själv. Förstår du? Blir självuppfyllande, dålig profetia. Ja, exakt. Exakt. Man bara skapar sin olycka. Ja. Men du, vad heter det? Finns det planerade gigs och sånt nu? Ingenting än. Nej. Vi det är ju taget som kommer i för sig. Ja, vi började prata om det igår. Jag vill inte du vet, gå ut och börja uppträda direkt när låtarna är ute. För jag vill göra någonting speciellt med showen. Jag har alltid velat ha en flashy show och du vet, göra det stort på något sätt. Och jag vet inte än hur det ska gå till. Det kommer gå till alldeles jag tror att det kommer gå bra, men jag vet inte än hur det kommer komma till mig. Jag sitter varje dag och tänker och spånar och kollar och du vet, försöker lista ut vad det är jag vill. Men jag vet i alla fall att jag vill köra en trubadurig show till att börja med. Typ så här, marknadsföra mig själv och min show på ett lite lugnare sätt än det vi som Labyrint till exempel var vana vid. Vi körde fett med klubbspelningar och det var härjigt och vi kaosade och fuckade ur och du vet. Det har vi gjort i många år. Nu vill jag bara sätta mig ner på en stol med några musiker och bara göra det så först. Det låter underbart. Ja. Jag kommer komma, det vet du. Du måste höra av dig. Ja, du är bjuden, Jacko. Du är bjuden. King alltså. Tung är du. Fan vad grym. Tack. Tack du själv. Vara min gäst. Det var jättenice att vara din gäst. Nu skiter vi där. Nu skiter vi där. Oj. Jag får tappa din mic.